Okej, hej, här ska du få en keramiklektion av mig och jag heter Ina och det jag främst ska berätta om nu de här minuterna, det är hur du startar med din lera innan du börjar bygga någonting. Så när du sitter där hemma, var du nu har valt att sitta, behöver man ju plocka fram lite olika saker. Förutöver leran så behöver du trasor. I Sverige har vi Wettex-dukar och de är väldigt bra. Om man våtar upp dem så fungerar de som våtservetter. Och när man är kladdig på fingrarna så torkar man av sig så här med dem. Du behöver ha vatten och en tygbit skadar inte. Och säkert har du något gammalt lakan som kan bli en lagom tygbit till dig. Vad många nybörjare undrar över som inte är vana vid lera, det är hur skitig blir man? Och då är det så här att den vanligaste skitigheten blir på ärmarna. Och blir du skitig på förklädet eller kläderna så är det faktiskt inte svårare att ta bort lera än att bara torka med vanligt ljummet vatten. Så är det borta. Men kavla gärna upp ärmarna. För då stannar de kvar uppe och det är här nere man blir som skitigast. Dra inte bara upp dem. För att när man arbetar och är ivrig så kasar de ner väldigt lätt. När du nu ska förbereda leran, och jag kallar det för att trycka leran, så underlaget har lite betydelse. Här har jag ett bord som inte är speciellt poröst. Det går att använda lika bra som om man har en träskiva, en masonitskiva eller liknande. Vad jag dock inte rekommenderar, det är att man har tyg under till när man trycker leran. Leran består av vittrad sten. Så leran har en gång i tiden varit ett berg. Och genom årmiljonerna så har de här stenbitarna blivit mindre och mindre och mindre. Så den leran som du köper som heter stengodslera, porslinslera eller lergodslera består av bara vittrat berg och vatten. Ingenting annat. Och det här leran är inte giftig på något endast vis. Ska du bara göra någon mindre liten sak så behöver du inte trycka leran. Utan du kan ta en lite mindre bit. Och börja, till exempel om du ska rulla en kula. Då behöver inte leran tryckas i förväg. Men ska du göra ett lite större arbete så måste du trycka leran. Om man inte trycker leran så om man har en större sak, när den torkar så finns det en väldigt stor risk att den spricker i torkningsprocessen. Därför att lerpartiklarna inte har blivit omblandade tillräckligt. Så när du nu ska börja med din lerbit så kommer den kanske i en förpackning på typ 10 kilo. Den här förpackningen, det ser ut som den eventuellt är perfekt. Den här vill jag också att du trycker. Här har vi en bit som jag har skrivit av. Den har hårdnat sig lite. Och hårdnar sig gör den om den utsätts för avdunstning. Om man inte har packat in den tillräckligt i plast. Här har vi en bit lera som har varit med om en del. Den är också lite hårdare än vad vi önskar. Och här har jag en bit lera som har legat i en plastförpackning där det var väldigt mycket vatten. Så det här är riktigt mjuk lera. Om man tar en bit hård lera och en bit mjuk lera så ska det nog bli bra här tillsammans. Ungefär en så här stor bit
kanske. Så. Är bra att trycka åt gången. Om det inte är så att du har väldigt starka armmuskler. Och när du trycker leran så ska du stå upp. Det är här nu som det inte är smart att ha ett tyg under. Därför att tyget skrynklar sig och tyget stjäl en massa vatten. Så, jag vet nu att här bland de här så är där en som är lite hårdare än vad den brukar vara. Så att jag ska faktiskt se till så att jag är lite fuktig på händerna, inte alldeles för våt. Det här våtade, när jag trycker nu så åker det våta in i leran. Att trycka leran går till så här. Du trycker hälften ner, eller försöker, och ett knyck framåt. Sen bräcker du upp den och sätter upp den på sin högsta, så att det blir så högt som möjligt. Sätter händerna på, hälften ner och ett framåt. Sätter upp den, hälften ner, ett framåt. Hälften ner, ett framåt. Nu sätter jag upp den på vänder jag på den. Nu känner jag, när jag har tryckt på den en liten stund, att jag kommer till att behöva ge den extra vatten. Och det är därför jag har satt vatten här på händerna. Hälften ner, ett framåt. När jag nu trycker på den så känner jag att en bit här är lite hårdare och en bit här är lite lösare. Och så länge jag känner det på det viset så måste jag fortsätta. Leran har också tagit lite vatten från händerna här. Så att jag sätter till lite nytt. Ja. När man har lite hårdare bitar med i, då får man trycka längre stund. Om man har en bit från en helt oskadat paket, då behöver man inte trycka mer än kanske 15 gånger. Det finns många olika keramiklärare som lär ut många olika sätt att förbereda leran. Några har jag sett, de slår leran så här. Det är inte lika bra enligt min åsikt, för då känner du inte med händerna vilken hårdhet den har. Om den har en liten bit som känns lite hårdare än den andra. Vad jag också har sett många nybörjare göra, det är att man tar i när man trycker ungefär likadant som med en mjöldeg. Jag tar lite mer vatten för jag känner att den behöver det. Med en mjöldeg så försöker man ju verkligen putta ut den så här. Det ska man inte göra med leran. För då är risken väldigt stor att den bara viker sig. Och i den vikningen så blir det en luftbubbla. Och det vill vi inte ha. Luftbubblor och fel konsistens är det som är de största problemen med en lera när man börjar att skapa med den. Om du vill trycka lite mindre bitar, därför att den jag tryckte nu, den var faktiskt väldigt tung eftersom den var rätt så stor. Om man trycker en lite mindre bit och sen en liten bit till och en liten bit till, så vill man kanske sätta ihop de här 3 bitarna till att bli en enda stor. Och då gör man så här. Här har vi en topp och här har jag en topp. De slås mot varandra. Och där har jag en topp och här har jag en spets. De slås mot varandra. Och så trycker man.
Som nybörjare kan det kännas lite osäkert på att veta när är leran färdig? När har den fått rätt konsistens? Den här är färdig nu, det känner jag för jag har vant mig vid känslan i händerna. Men innan man har gjort det så kan man titta på dess konsistens genom att göra en mask. Den masken vevar du runt ditt finger så här. Och om det inte syns några sprickor här så är den rätt konsistens. Annars är den för hård om det syns sprickor. För när man böjer den så här så ska det inte synas några sprickor. När man nu tar den här biten och ska sätta tillbaka den till moderbiten tar man som sagt vatten och slår in den där och trycker till lite. Om du har köpt ett paket där leran är hård så är det aldrig lerans fel, den konsistensen den har. Det är många som känner på leran så här och säger åh vilken fin lera den är, den har perfekt konsistens. Men det är aldrig lerans fel vilken konsistens den har, utan det är alltid vårt fel. Det hänger på hur mycket vatten leran har fått. Det finns en väldigt stor variation mellan olika sorters leror. Den här leran är min favoritlera här i denna verkstaden. Det är en vit stengodslera. Schamotthalten är 25%, 0 till 0,5 millimeter. Det betyder att den har lite schamott i sig. Och det känner man när man drar med fingret så här. Den känns en aningens sandig. Sen finns det leror som är bra att dreja med och porslinsleror. När man känner på dem med fingret så här så är de alldeles lena och hala. Där är ingenting sandigt med dem. Och så finns det leror med väldigt mycket schamott. Det känns nästan riktigt otäckt att ta på de lerorna. Beroende på vad man ska göra så kan det vara bra att ha olika sorters leror. Men jag pratar mer om det sen. Den här leran, den är bra därför att den har lite schamott. All lera krymper och det måste man också tänka på. När du tror att du har tryckt din lera färdigt men ändå känner dig lite osäker så kan man göra ett test till. Här har jag en skärtråd, en ståltråd, en helt vanlig ståltråd. Den drog jag igenom här och när jag tittar på snittytan här så är det inga luftbubblor. Luftbubblor är det mycket prat om i keramikens värld. Och där finns många åsikter om de här luftbubblorna. En väldigt liten luftbubbla är inte så farlig om väggen som den lilla luftbubblan bor i, om den väggen inte är för tjock. Men om det är en luftbubbla i en lite tjockare sak, som en kula till exempel. Att man har en luftbubbla i och man stänger den. Den kommer att sprängas i ugnen. För det är en rätt så stor luftbubbla i. Om man nu ändå tvunget behöver ungefär så här stora kulor. Då kan man göra ett utgångshål som man har neråt. Då pyser luften ut därifrån och då blir det inget problem med explosioner. När tryckningen är klar och du ska påbörja ditt kreativa arbete så är det så att du kanske använder en liten bit av leran i taget. Och då rekommenderar jag att du har några våta vettextrasor ovanpå dem. Det gör att den inte avdunstar lika snabbt. Så förutom att leran ligger lite skyddat här så tycker jag att det är viktigt att man håller sig något så när ren. Så att inte det känns otäckt och så att inte torr lera drösslar ner. För det är lätt hänt att man får torr lera som gärna drösslar av. Och
att man torkar av där man har tryckt leran så att det är snyggt och rent och fint. Man behöver inte heller ha så väldigt många olika saker. Kan vara roligt att ha köpt lerverktyg, men egentligen så en spetsad kinapinne och en vanlig ätkniv och en ståltråd. Det är det mesta man behöver som nybörjare. Och med detta så önskar jag dig lycka till. Välj gärna någon annan av de andra filmerna för att se mer hur man bygger olika saker.